Hej, hej, hej alla. Ja, vi har haft första genomläsningen, ja. Book of Mormon. Här är manuset, vi har fått hålla i det nu. Ja. Det är rykande hett, ja. det är så att det bränns i händerna. Ja, ja, och man har fått gratis bullar. Mm. De var ju jävligt goa. Mm. Ja, känns det bra? Ja, jättekul. Ska vi visa lite hur det ser ut här? Vi är alltså på kollationering, vi står på en repsal här. Ja, men du får hålla upp den lite. Ja, ja, på dig. Här bak står folk och testar kläder nu. Ja. Det ser lite naket också, det är en bra utsättning detta. 26 januari smäller på Kina Teatern. Vad händer 26 januari? Premiär alltså. Gud, det vill man inte missa. Ja. Hej då. Hej då.